Ja, det här har hänt i jägerkorpset. Nu är det så att Mohammed ville ha sin bästa vän Mohammed. Och till sin förnyelse så skulle han ge jägerkorpset både kvinnor och bödom. Och det var nu som Jens Wienerbrød upptäckte att det inte var en båt som det var på utan ett flygmaskin. Axelsen prägde med en jättefull kvinna, men sen så blev han väldigt, väldigt skidnödig och allting och hela uppdraget, det skedde sig ju helvete. Någon dog, jag vet inte vem, och så blev det kulsprutstrid utifrån helvetskapet. Det är skif. Tyckte ikke at uppdraget gick bra, så han skickade iväg dem till ett litet camp där de fick träna på skylite i en flygmaskin. Sen kom den glade Janis och kom på den bästa idén i hela världshistorien. De skulle klä ut sig till danske journalister och inte vara danske soldater. Och det så de ska komma in i Beirut. Nu ska ni få se det, för det är jättesjukt. Du där, jag vill se dina peskor. Vad? Det öle med stället. Ge mig ditt pass. Jag heter Jens Wienerbrød. Jag har kommit hit för ära er goda. Jag förstår inte vad du säger. Och alla ett ski som ni har. Mip. Men vad fan? Undskyld, han är lite full. Men Sven Pølsemand, nu får du skylde dig for helvede. Sven Sumpen, hvad fik jeg med af det? Pilot! Jack Nordström, hallå där! Nej men gud vad trevligt att ni är här. Och ni tog med karv och öl till mig också. Fattar ni att det har de ju knappt här? Det är ju helt otroligt. Alltså vet du vad Nordström? Jag gillar dig så mycket att jag köpte en bukett blommor till dig. Alltså till begravningen ditt pucko. Alltså jag tycker såna här kyrkogårdar är så jäkla tråkiga alltså. Alltså ser nu ut som ni ser lite ledsna ut. Jag hatar blommor. Det där... Glenn, jag trodde vi skulle bada någonstans. Ja men det är väl klart vi ska. Kolla där borta. Skitbra strand. Grabbar, jag ska bara gå in och hämta mina badbyxor. Svensa, sätt dig där fram. Ah, men gud vad pinsamt. Jag glömde stänga av min radio. Vilken knapp var det nu igen? Och Glenn, nu kommer jag ta dig. Vem har satt en dörr mitt i trappan? Vilken tur att den var olåst. Hej, jag heter Mohammed. Åh, herregud Mohammed! Du skrämde ju livet ur mig! Jag visste inte att du var kristen! Nej! Jag tror på den allsmäktige flygande spagettimonstret. Flygande spagettimonster? Det var det mest intressanta jag hört i hela mitt liv. Jo, kom inte med, jag ska berätta mer. Jag ska bara gå på toan snabbt. Nej Glenn, inte den dörren! Ah! Nu drar vi. Men jag vill bada. Svensson, kan du inte köra eller? Pew.
Tuffa trappa. Vilken trappa? Vem har satt en trappa mitt i vägen? Pappa, pappa. Pew, pew. Pew, pew. Ah, jag glömde svänga. Pew, pew. Överraskning. Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Fyra kiss, Svensson. Jag tar steg. Du fattar inte att du körde bättre än terroristerna. Ja, då ska vi säga vad klockan är. Jag kan ju inte klockan. Jaha, så det är så här en båt ser ut. Då vet jag det. Jag glömde sin jacka. Vilken klod. Merci. Jaha, tack för båten, Janis. Merci. Jag tror bilen går sönder. Nej. Ja, senare. Hur ska du få fram en båt? Kolla här, jag ska använda min båtlampa. Och nu, soldater. Blink, blink. Ja, fader! Ja, det är jättevarmt i vattnet! Ja. Och bilar. Blink, blink. Coolt. Och nu ska jag göra ett slut på kapitlet. Blink, blink.